Vem här skulle kunna raka ett ögonbryn? 2, 1. Jag håller på, välkommen till videon. Jävligt bra, jag måste må fett bra. Idag står jag i stan. Jag vet inte vad jag gör, jo jag vet precis vad jag gör. Jag har tänkt länge på det här, vad skulle folk göra för ett par Yeezys? Det är väldigt så hypade skor, folk vill ha dem. De är lite limiterade, men de är ganska dyra. Mina polare, Fredrik och Mikkel, de har ett företag som heter Merch Sweden. De säljer och köper liksom Yeezys. Här har vi ett par Yeezys, jag vet inte vilka det är. Vi kollar, det är de här. Ooh. Vad heter de här, vad heter de här? De här yellow någonting. Yellow zebra typ. De har ett schysst sponsor med 4 på Yeezys. Och först tänkte jag bara köra en giveaway på 4 på Yeezys. Men jag kom på en roligare grej. Vi drar till stan, vi går runt i random folk och frågar sjuka grejer. De ska göra grejer emot ett par Yeezys. Så det kan till exempel vara vadå? Raka ett ögonbryn var en tanke att någon kanske vill göra. Så vi går fram till någon och säger, skulle du kunna raka ett ögonbryn för ett par Yeezys? Och en sticker. Inklusive sticker. Det är det som är grejen idag. Och tack för att ni är med och sponsrar. Ingen fara. Vi kommer snacka lite mer om merch sweden sen. Men i alla fall, vi har 4 på Yeezys. Nu ska vi hitta sjuka folk som kan göra sjuka grejer. Så får de ett par gratis dojor helt enkelt. Så lämna like om ni har fler såna grejer, så kör vi igång. Så let's go. Grejen är att jag skrev ut på Snap och Instastory igår och idag att jag kommer göra det här och göra i stan. Så det är fett många kings här. Det är riktigt mycket folk här som förmodligen vill ställa upp och göra något kul. De vet ju inte vad det kommer vara för sjuka grejer. Så när jag säger vad det är för grejer kanske de alla backar undan. Men vi får se, vi får se. I alla fall den första grejen då. Jag vet inte hur vi ska välja vem som ska få göra det här, om någon ens vill göra det. Såklart du vill, du vill. Ja, jag är på. Men du vet inte vad. Okej. Folk är hungriga. Okej, vem här skulle kunna raka ett ögonbryn? Så ni ska raka ett ögonbryn bara, så ni måste bollet. Man vill ju ha någon som har ett tjockt så här starkt ögonbryn. Kolla, jag vill kolla. Vad är det för storlek på dojor? 43. Jag kan snacka med Sean. Fredrik, har vi 43 år? Ja, ta det. Kommer det funka tror du? Är du på att köra då? Ska du köra? Vi bara måste köpa en rak kniv. Så vi kommer då in till Hemköp nu. Så häng med. Vi är på väg in till Hemköp nu. Vi har ett stort gag med oss. Tjena, vi är inne på Hemköp nu. Det är lite folk här. Så vi köper lite grejer. King Kong. Nu har vi handlat klart och vi är jättemycket kings här. Det är kings där borta. Det är kings här. Sampe, jag vill ha Yeezys, oh my god. Jag vill ha också, jag kan göra vad som helst för att få Yeezys. Men inte ta av mig kalsongen, för jag får inte av min mamma. All right allihopa, första challengen, vet att, vad heter du förresten? Ashkan. Okej, vi ska då raka av ett ögonbryn, eller vi ska inte raka av, vi ska vaxa bort. Du får välja höger eller vänster. Du kör vänster, all right? Höger eller så, höger. Ja, men det vill vi bara köra igång. Där vaxar man då benen egentligen. Så där blir skitbra. Och där är hans pris. En Supreme sticker och ett par... Riktigt härliga. Så de där jeansarna kommer man få. Det är mest Åh, oh, det luktar ju fan skit också. Är det två delar? Jag antar det. Åh, jävlar det luktar. Okej, du är med på att vi gör det här. Är du helt säker? Ja. Okej. Han är helt säker. Chilla, räkna. Nej, vänta, du måste låta den så. Du måste ladda den så här. Du måste ladda den lite. Ja, vänta, jag håller fast den så drar gnuggar du. Chilla, inte nu. Låt mig ha en kram först. Bra. 3, 2, 1. Nej! Peter, jag tror vi måste låta den vara. Låt den vara lite. Kan du hålla upp den själv? Tryck där. Bra, Ashkan, alhamdulillah. Kärlek. Ja, det här grabben, alltså respekt den här grabben. Du måste dra åt det hållet. Varför då? För man måste dra mot håren. Ja, det är fan sant. Dra så. Okej, försök nummer 2. Jag vet inte, förlåt för att inte hände någonting förra gången. Jag tycker synd om man som fan. Alltså, fan vad hemsk människa jag är egentligen. Men vi dog så förut, vi kommer dra så nu. Okej. Kommer det ont nu? Hur vet du det? Du vet det. Okej, vänta. Kommer det försvinna nu? Kanske. Om man har tur. 3, 2, 1. Gjorde du hon? Får man se hur det ser ut? Den här grabben är en riktig krigare. XXXTentacion! Kung. Riktig kung. Det är bra jobb alltså. Grattis till dojorna. Sorry för besväret. Men okej. Okej, helt ärligt nu. Var det värt? Ja.
Ni har det, det är värt. Det är fan värt. Nice, nu kör vi vidare med nästa grej. Okej, så innan vi fortsätter längre in i videon, jag bara säga att det här var riktigt sjukt. Det här kanske var lite över gränsen, jag vet, jag förstår det. Jag frågade grabben, alltså flera gånger innan, om han verkligen vill göra det här. Han sa ja, jag vill verkligen göra det här. Jag frågade han efter om det liksom kändes okej, om det var okej. Och han sa ja, det var värt, det är okej och grejer. Ändå när jag sitter och redigerar videon nu får jag lite skuldkänslor. För att det liksom, jag vaxade ändå hans ögonbryn. Jag vet inte hur lång tid det tar att växa ut. Jag fick tag i han på Instagram och jag skrev lite med han. Och jag frågade om det är okej att jag tar med han i videon och vad hans föräldrar sa. Och han verkar vara helt cool med det. Och han verkar vara fett glad och han undrar när videon kommer ut. Och han, ja, han verkar liksom tycka det är okej. Så jag har hört av mig till han, jag har frågat han hur många gånger som helst om det är okej. Och det är okej från han. Och jag vet, det här var lite sjukt. Det här kanske var lite över gränsen. Men ja. Shout out till dig, du är helt sjuk i huvudet. All right, för en annan tävling nu, eller utmaning måste jag säga. Det är då att vi har lite så här lökar. Oj, och nu vinner man inte ett par Yeezys tyvärr. Men det man vinner nu är att, okej, det är 5 stycken som tävlar om man ska käka en lök. Den som äter upp hela och sväljer allt snabbast vinner, va? No homo, exakt, no homo. Den som kommer etta får en Supreme studsboll. Och några Supreme stickers. Den som kommer tvåa får, hur många Supreme stickers? 5 stycken Supreme stickers. Och de andra får en var. Vi ska då kasta en varsin lök här, loppar vi. Och den som fångar får vara med och tävla. Så är ni beredda här? Ja. Samtidigt, okej? Okay? Ja. 3, 2, 1. De så här krigar om en lak som det vore så här en mille liksom. Där är då de tävlande. Och den som äter upp en lak först vinner. Men boys, alltså de vinner, den vinner 10 Supreme stickers och en Supreme studsboll. De andra vinner en varsin Supreme sticker. Förutom tvåan, den får 5 stycken Supreme stickers. När jag säger kör, då får ni köra, okej? Okay? 3, 2, 1, kör! Men det är god! Ja! Vem börjar gråta först? Det får vi se. Kolla på honom. Kolla på honom. Jag tror vi har... Vänta. Ingen har svalt än. Ingen har svalt. Vänta. Vänta. Ner med dig, ner med dig. Vi står honom här på, vi står honom här på. Ställ dig. Grattis. Tack. Hallå. All right, Europa. Vi är uppe på challenge nummer 3 tror jag det blir. Och nu ska någon äta kattmat. Man måste äta hela kattmaten. Och jag känner så här, du får spy efter du har käkat upp allting. Vi har ingen gaffel, sked eller någonting. Så det är med dina bara händer som man gjorde förr i tiden helt enkelt. Och det är väldigt många som gör det här. Vi har ett helt gäng som följer med hela tiden. Och man får då på Yeezys vilka man vill av de här. Om man klarar det här. Och många verkar vara sugna på kattmat. Vem vill ha kattmat? Okej, jag känner så här, hur ska man göra så att det blir, hur gör man så här? Eftersom du är en liksom sponsor till dojerna, okay. Då får välja någon här som ska göra det. Okej, okay. Ja men det är bra, jag kan ta kattmaten. Okej, grabbar, trapporna, håller vi trapporna. Jag kommer till er, håller vi trapporna. Trappan. Och det är par som är på Paradise Tell. Okej. Ställ dig här bakom den bara. Okej. Ja, det är par som han ska ställa sig bakom grabben som ska få kattmaten. Så Paradise Tell 2000 någonting. Ja, då kör vi. Jag äter lådan också. Behöver inte kyssa grabben. Oh my god. Du är fucking broder, jag älskar dig hela mitt liv. Vänta, han har ju den Jesus. Han har ju den Jesus. Vi lallar ju bara. Ja, han ska köra, vi lallar ju. All right, är du sugen på lite kattmat? Jag har aldrig varit mer sugen på kattmat. Det är så, du kommer äta allting. Kommer du spy? Nej, det kommer inte. Okej, nej. Jag hoppas det. Då är det då dags för lite kattmat helt enkelt. Så vi säger bara... Bon appetit. Ja. Allting ska ätas. Ja. Får jag bara lukta? Får jag lukta? Det luktar väldigt gott tycker jag. Nej, det luktar tonfisk. Det luktar tonfisk. Okej, det luktar fan gott helt ärligt. Alltså det var inte jätte... Blä. Du får äta det hur du vill egentligen. Vilka är det kvar? Vilka isis är det kvar? Vad är det för storlek? 46 är de här. Ja, vi har 46. Vi har 46. Ja, vilka är det? Det är Butters. GLHF och hoppas maten smakar helt enkelt. Så let's go! Det är då kattmat med... Om ni inte kom igen, bror! Sådär, ja! Det här.
Skulle du kunna få en kommentar hur det smakar? Gott. Är det värre än vad du trodde? Okej. Akter. Han vill ha de här tojerna. Vill ha de här? Vill ha dem? Ät! Är det dead slot? Det är tags! Det är fucking tags! Kom igen. Ja, kom igen nu! Sista, kom igen. Alltså jag tror på dig. Kom igen. Men lite kvar nu. Lite kvar. Kom igen. Och så allt på marken också. Vänta, de där sista två grejerna där. Var? Där i. Och sen som grädde på moset, slicka upp den här då. Ja, gör det! Ah! Svälj allt. Kom igen. Sen visa när du har svalt. Visa när du har svalt. Det luktar inte trevligt här. Yeah! Vill du? Jag vet inte. Jag kan. Vill du ta dem så? Torka av dig någonstans. Folk är sjuka. En sak som vi har lärt oss hittills i videon, det är att folk gör i princip vad som helst för ett par dojer. Jag trodde inte det här om. Jag trodde inte heller. Jag trodde det fanns gränser där folk inser liksom att fan, nej, det är inte värt. Men alltså, de här krigar om vem som ska få göra grejerna. Det är helt galet där. Det är helt galet. Vi rullar in på challenge nummer 4. Vi har lite kolor här nu. Vi har, vad blir det? Det blir typ 12 stycken, va? 12. 12 stycken kolor. Och grejen är att nu ska då någon klä av sig så mycket som möjligt. Alltså, jag tänker typ kalsonger. Det är där vi sätter gränsen liksom. Eller det är dit man ska. Och alla vi som är, alla får, eller så många, jag vet inte, någon kommer inte på nu. Men 12 pers, alla får en varsin kola. Och står och sprutar ner grabben med kola. Och sen så har vi också, vart har vi påsen? Och när jag sprutar ner med kola, med alla kolor. Oh jävlar vad nära det var. Vi har 2 kilo mjöl, så då kommer vi hälla en mjölpåse över grabben. Och den här grabben har följt med oss väldigt länge nu. Och han har sagt att han gör vad som helst. Alltså han tycker att alla andra är p***. Alltså men han är låst. Du är låst, han är 14 bast. Han är, du så klar? Kungen. All right, vill du göra det här? Hell yeah man! Du är på? Ja! All right. Okej, vi kör. Ni kör 2 fingrar så och sen så. Ingen skaka innan för då kommer det bara bubbla ut. Okej. Så ta vars. Hur känner du? Nothing man. Okej, är du beredd då? Jag är ledsen att behöva säga det här, men allt har varit prank. Åh, oh, yes, Det är dina! Hur ska jag torka av mig? Oh yeah! Tvätta sig med cola, så det här är fan. Det här är Pornhub content. Kolla, de filmar dig! Jag har en fråga. Var det här värt för ett par Yeezys? Hell yeah! Såja! Hjälp honom! Vi är på max och torkar av lite, duschar lite. Kom igen boys. Det här är ju hans hår. Alla glorar inne såhär. Vem bryr sig, han är sexy. No comments, det här är sjukt. Sjukheter. De här är mina nu, fattar du? Ah, det luktar, alltså, that smell rich. That smell expensive as fuck. All right allihopa, vi kommer fram till den sista utmaningen. Challengen, vad man nu vill säga. Och det här, jag vet inte om det här är den jobbigaste, svåraste om man säga, men det är. Det kommer att bli jävligt kul där. Jag säger så här, vem skulle, ni räcker redan upp handen. Okej. Lyssna nu. Vem skulle kunna tänka sig att snagga sig för på Jesus? Ja, lyssna nu. Lyssna nu. Jag vill ha någon som har ganska långt hår så det blir skillnad. Jag gör det. Var är vi skostorlek? Okej. Vi kör den grabben. Jag måste ringa min morsa och kolla. Okej, han ska ringa morsan och kolla om han får. Tja. Det är så här, du vet det jag snackar om och det jag skulle gå till. Du vet det här med challenges och Yeezys och sånt. Ja. Ja. Om jag snaggar mig, då kan jag vinna ett par skor. Är det okej med dig? Jag kan göra det. Alltså du känns helt uppjagad. Ja, men det... Ja. Är det okej? Nej. Varför? Nej, kom igen. Nej, men sluta. Jo, alltså på riktigt. Ja, men är det din storlek? Det är precis min storlek. Jag har bestämt mig. Ja, men gör det då. Ja, okej, bra, tack.
Nej, morsan verkar inte glad alltså. Hon verkar inte glad på det här. Jag tänker så här, när du ska hem, vänta, vart bor du? Luleå. Hur långt? 90 mil. 90 mil har han åkt hit. Alltså det här är helt jävla galet. Så det jag tänker är så här, efter att ha snackat dig, köp en peruk. All right, vi hittat en försäljningssalong som äntligen kunde fixa. Vi har gått till typ 4 andra, ingen av dem kunde. Men vad heter stället? Hair Solution. Hair Solution i Stockholm. Det står där. Så nu ska du snacka dig. Okej, du vill det här liksom? Ja. Du är helt klar, för alltså... Framför kameran. Morsan står där och fotar. Ja. Hon skakar på huvudet, hon är inte glad. Vi har henne där. Hon ser inte så glad ut, men... Hon är jätteglad. Ja, hon är jätteglad. Det, ja. Det här är då hans pris. Jag vet inte, har du den storleken? Ja, jag tror det. Du tror det? Vill du... Alltså, annars säljer de. Ja. Annars säljer de. Sanningen. Ice on the price. Då köper jag. Ja, då är det bara... Nu kör vi, va? Yes. Ja. Den här färgkänns är stjärnor. Ja. Åh, asså, det ser ont i min själ. Det blir ju att köpa, har ni kepsar? Det ser bra ut här och sen bara komma runt och bara nej vänta. Jag har hört att det är väldigt hygieniskt att vara, alltså, inte ha något hår på huvudet. Ja, alltså, det är massa fördelar med det här. Ja. Otroligt många fördelar. Det här var ändå... Det är ändå såhär... Det är ändå en stil du kan rocka. Ja. Typ rama in eller någonting eller sådär. Typ som ett minne. Vi lämnar like. Ja. Han är inte nöjd. Så jävla väl förtjänt. Du är glad. Nej, men det var dagens video. Lämna like om du vill ha fler såna här videos där folk snaggar. Jag kommer inte vara med nästa gång i alla fall, för jag kan inte se sånt där. Alltså. All right, allihopa. Tack så mycket för att ni kollade på videon. Hoppas ni diggar den. Och glöm inte att lämna en like och prenumerera på kanalen om det är ny. Om ni vill ha liksom fler såna här. Eller ska vi köra en del 2 kanske om folk diggar det? 10 000 likes så kör vi en del 2. 10 000 likes så kör vi en del 2. Det är tack vare de här två grabbarna, Merch Sweden, att vi kan göra den här videon. För det är de som liksom har stått för Jesusarna. Och jag ska säga, tack som fan boys. Ingen fara, vi har haft sjukt kul idag. Ja, det var en riktigt rolig dag verkligen alltså. Ja, och vi har en giveaway just nu. Och Fredrik, vad är priserna? En giveaway ute live på vår Instagram. Man kan vinna Yeezys, man kan vinna en mystery box med en random Supreme vara som man kan säga. Och lite stickers, så gå in och checka den. Länk i bio. Jag kommer länka alla liksom länkar i beskrivningen till merch, liksom Instagram och allt de har i beskrivningen. Så in och kika där om ni är sugna. Lägg gärna follow på deras Instagram så missar ni inga, vad ska man säga, framtida giveaways och inte bara inlägg. De, alltså om du vill köpa Yeezys eller Supreme, vad kan det vara? Och sen tack till alla som var med och tävlade idag. Vi hade sjukt kul verkligen. Tack till alla ställa upp. Och grejen var att jag la ut på Insta Story idag och igår och sa att vi skulle filma det här och att vi behövde typ folk till det här. För hade vi gått runt på stan och frågat varandra folk, ingen hade sagt ja. Det hade tagit flera timmar. Nu har vi på kanske 3-4 timmar, tycker jag ändå tid. Men då hade ju folk som ville göra allt det här. Nästa gång kanske vi ska köra bara random, att vi går runt till random folk på stan och inte skriver någonting innan att vi kommer göra det här. Jag vet inte, vem vet. Vi tackar för oss, tack grabbar. Syns vi i nästa video. Peace out.